prata om något lite mer praktiskt. Ni ska visa lite grann hur det går till med bulvaner och så vidare, eller? Jajamän. I den här serien så kommer vi följa med några deltagare på sin resa, vägen fram till jägarexamen. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och klicka på aviseringen så missar du ingenting. Serien presenteras i samarbete med Pinewood, Skytteprecision, Sordin, Zodiac, Sightmark och Targets. Hörrni, vi jobbar ju vidare här med jägarexamen och ska få våra kursdeltagare att bli fullärda. Nu ska vi ju prata om något lite mer praktiskt. Ni ska visa lite grann hur det går till med bulvaner, eller? Jajamän, ja. Berätta, vad kommer ni prata om? Ja, men vi kommer att prata om alla de här jaktmetoderna som är lätta att man kan börja jaga när som helst egentligen, för att det finns så mycket mark som man inte använder de här jaktmetoderna på. Och det är enkelt för en ung, outbildad jägare att börja med. Än där att börja jaga ett jaktlag med... Man lär sig inte lika mycket. Det är bättre att börja med det här små viltet egentligen. Och jag tänker det kan väl också vara ett bra sätt att man lär sig också djurens beteende. Att man måste liksom tänka lite, alltså sätta sig in i hur de lever och vart de lever och vad äter de. Ja, det är A och O för att bli en duktig jägare. Och man måste vara ute. Massor måste man vara ute. Mm. Och det är trial and error. Testa. Läs på. Numera finns det mycket bra filmklipp. Det fanns det inte när vi höll på när vi var små. Utan då var det... Man fick fråga morfar och läsa någon bok, kolla någon jakttidning. Sen var det bara att testa. Och det gäller fortfarande. Man kan inte bli bra framför datorn och telefonen. Helt omöjligt. Mm. Måste ut. Det är bra. Då släpper vi de där grejerna tycker jag. Så är vi ute istället. Precis. Ja. Alldeles rätt. Ja, vi ska träffa kursdeltagarna och hoppas att de tycker att det här är lika intressant som vi gör. Ja, men det tror vi. Det tror jag också. Kör vi på. Ja. Bra. Morgon, Anders. Morgon, morgon. Är du vaken? Ja, halvt. Halvt. Du, hur mycket har du pluggat nu då? Så gott det gick igår, kanske vart en timme. Jaha, kan du allting nu? Alla fåglar från igår? Ja, ja, ja. Okej, hur var det med grågåsen och benen där? Ja, precis ja. Vad hette han? Det var ett annat djur som vi blandade in där på färgen. Ja, just det. Grisrosa gås. Ja, det var med benen, ja. Ja. Mm. Jag skulle kunna börja som instruktör, jag känner jag. Ja, eller hur? Ja. Hur går det för dig då? Känner du att det sitter nu? Ja. Så småningom. Mm. Hur var det med fåglarna? Nu kan du allihopa. Mm, nej, men jag förhoppningsvis så många som behövs. Kommer du ihåg vad det var för fläck på truten? Visst hade den någon fläck va? På trutens näbb. Vad pratar du om nu? Okej, men vi tar dem sen då. Ja, annars kan jag säga bra. Så här. Truten har en röd fläck som ungarna picker på här. Mm, så kan det vara. Stämmer det? Mm, stämmer det. Ha, vad ser du fram emot idag då? Ja, men att lära mig ännu mer. Ja. Det ska bli jättekul. Mm, jag tror att det var lite ganska mycket praktiskt idag tror jag. Mm. Mm. Det ska bli kul. Jaha. Morning. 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 Sitter det? Nej. Nej. Men det kommer att göra det. Ja, men vad var roligast igår om du summerar? Skjuta. Alla säger det. Ja. Ja. Jag tror vi längtar efter att skjuta mer idag. Mm. Mm. För att liksom känna att nu kommer jag ihåg det där nu som de sa. Och, ja. Och kan jag slappna av? Och... Ja men precis, fortsätta öva, bli bekväm med vapnet och ställning. Och för du pratade om att du spänner så hemskt i ansiktet. Mm. Som ett litet russin. De flesta spänner ju axlarna och så här, men du körde... Ansikt. Ja, det är lite olika där. Mm. Man... Teorin då? Var mycket som föll på plats igår mm. under teoripassarna. Men det är lite kvar med... Änder och gäss och fåglarna framförallt. Just det. Du, lycka till idag nu så kör vi så du ryker. Mm, det gör vi. Ja, bra. Bra. Men god morgon hörni. God morgon. Har ni pluggat stenhårt? Jajamän. Ja bra, jag var ner till Pelles stuga igår. Ja men det kändes ändå bra, eller hur? Det är precis det där ni behöver. Ja. Sitta lite och reflektera gärna tillsammans. För då plingar det till saker som vi har sagt och... Det var så ganska ofta. Pelle läste och så var det någon som hade hört någonting. Ja, men det där är helt sagt på. Och så lite bra diskussioner och ni hade ju faktiskt jättemycket rätt. Och idag då så ska vi, det sa ju det igår, men vi ska gå upp och titta på lite fäller och fällfångst och lite jaktformer och lite så här
prylar, sånt som ni kan faktiskt sprätta igång med och jaga enkelt och ja, ganska direkt när ni är färdig. Sånt vilt som finns kring oss och som är ganska underutnyttjat jagas lite av väldigt få. Det är väl sådana här blådårar som jag och Johan som håller på typ. Som sagt, vi har riggat upp lite prylar här, lite vättar, bulvaner, lockpiper. Lite bra att ha kammokläder som behövs till rätt mycket jaktformer ändå. Vad är det för fågel? Ringduva, ja. Det var den där ringen som egentligen inte var en hel ring utan det är bara två fläckar. Och i duvans fall så behöver de inte vara mer realistisk och lik än så här. Det här är tillräckligt för att lura dem och locka dem. Och den här ska ju vara på backen och då kallas den för bulvan eller vätte, en bulvan. En bulvan på backen, en vätte på vattnet. Men det som är då, det är det att ett skal, det ser ju väldigt dött ut. Alltså ett skal sitter ju bara alldeles blickstilla. Men det har kommit mer och mera grejer nu faktiskt som är jäkligt bra att kunna sätta ut bland de här bulvanerna då. Och det är en sån här. Givetvis ska vi sätta på en fågel på den här. Men hur ska man sätta ut bulvaner? Hur landar en fågel tror ni? Precis, mot vinden. Och där är jätteviktigt att man sätter ut de här mot vinden. För annars, vad tror du de händer annars? Nej, men de tänker att de här är dumma i huvudet. Det är något som inte stämmer. Och det genomskådar de. Det funkar inte. På förekommande anledning också då, så är det ganska bra om det är lite blåsigt den här dagen vi jagar. Det är lite olika på olika jaktformer på fåglar. Generellt på de här jaktformerna så är det faktiskt bra om det inte är superfint väder. Utan gärna blåsigt och i vissa fall ganska mycket vind är bra. Och så gärna låga moln. Det gör ingenting om det är lite regn i luften också. Därför att då är det inte lika lätt för de här att hålla koll. Då ser de ut alltså så här då. Så trycker man ner de här i backen då. Och nu är den här lite för kort. Nu ska vi höja upp den där lite mer. Och samma där, om det blåser som det gör idag. Så är det ju faktiskt så att. Vad tror du händer med den här? Jo, den här. Det blir som att det blir rörelse i själva bulvanbilden då. Så de här är superbra faktiskt. Knipan, ja. Om man kniper sig kinden så blir det en vit fläck. Och eftersom att de är på vattnet så ska vi jaga vid vattnet då. Det här kan man göra till exempel bort i Lillsjön här borta. Om det är en grund vassrik vik där de käkar eller vilar. Då sätter vi ut dem här på matplatser. Alltså innan gryning. Det är mörkt man får ut så det är pannlampa på som gäller. Och så ro ut med en båt. Och så gäller det att ha jättekoll på sina vättar. Så att det inte är trassel i båten. För det är ganska bråttom där på morgon. Och samma där så får inte vara platt vatten och perfekt väder. För då kommer man ha en fin morgon. Men den kommer vara prupp vad gäller jakten. Det kommer inte funka. Och jag tror inte vi sa det här. Men de här ska gärna ligga som i ett V eller ett U. Och syftet med det är att få fågeln att landa i mitten. Och det gäller egentligen samma här. Kan man få till det där V-et här också, så är det perfekt. Och ni sitter ju bakkant på V-et här då på land. För då kommer de flyga in. Åt vilket håll? Mot vinden. Det är så. Sen kan de ju flyga in. Vinden kan ju komma sådär. Så de flyger in snett sådär mot vinden. Men har ni lagt ut V-et här. Och så kan man ha utanför V-et kan man också ha någon enstaka vätte. Då kan de som inte landa där. Utan då kommer de vilja landa i mitten. Och det blir ju perfekt tagelhåll då. Och så jätteviktigt att skjuta precis när de, ja, dels när de är inom hagelhåll, 15-20 meter. De här är ganska, det är mycket dun på de här, så att det går inte att tänja på skotthållen, det kommer inte gå. Och så precis när de ska till att landa så de fäller ut vingarna så här och ut med fötterna, då får man ta läget. Vad är det här då? Orre, ja. Det är så här kalla, fina höstdagar. Ja, runt nollgradigt med strålande solsken och alldeles, ja, det får jag absolut inte blåsa. Man letar upp de här spelplatserna och det man gör då, man åker dit tidigt på morgon och riggar upp såna här bulvaner. Och det här räcker alltså, du behöver inte ha jättemånga. 5 till 7, 8 stycken kan vara bra att ha. Du sätter ut några nere på spelplatsen och så sätter du ut 4
stycken uppe i myrtallarna. Om du är ute på en myr och givetvis så jagar då. Sätter ut de här som det ser ut som att de sitter och spanar där uppe då. Och några sitter alltså på spelplatsen. Och då väl ljuset är på väg att komma, då kommer de inflygande för de ska dit för att spela. Och då sitter du där med en hagelbössa då, jag brukar sitta med den i vara beredd då, för att du hör ju ingenting heller då de kommer. Men man sitter där och lockar dem. Man brukar höra det här sisande ljudet, alltså de låter så här. Det är ett blåsande ljud som de har och de sitter även och kuttrar också. Men det här blåsande ljudet, det kan du faktiskt imitera själv då. Och det kommer de på. Ni sitter där och lockar. Och just om det så ser ni givetvis, här är ju också väldigt noga med kamouflage då. Att du sitter helst bakom en liten kviststack utav tallkvistar, myrtallar och liknande. Så att du verkligen sitter gömd. För när de väl kommer så kan de reagera rätt fort om du bara sitter med vitt ansikte, vita handskar. Du måste täcka ansiktet så du är kamouflerad alltså. Och då de väl kommer inflygande, då de är på en så här 20 meter, då reser du upp och kan skjuta ett flyktskott när de väl kommer flygande. Då. Men ibland är det så att då sätter de sig kanske på 70-80 meter från det. Ja, men då är det bra att ha en kulbössa med sig också. Då. En väl inskjuten kulbössa. Och alla kommer ju inte samtidigt här då. De kommer ju inflygande lite titt som tätt då. Så det kanske kommer en eller tre tillsammans då. Och samma den här jaktformen får man inte jaga hur länge som helst på de här spelplatserna. Det är som max en gång per år. För börjar ju är dit 3-4 gånger till slut så kommer de att flytta därifrån. För de vill inte vara kvar för de blir störd hela tiden. För har du bara is i magen och tar det lugnt och invända rätt väder. Och så jagar du en gång per år. Ja, men då har du kvar den här spelplatsen år på år på år på år. Så då kan du plocka några fåglar per år i alla fall. Vi nämnde lite kort igår. Nu kommer vi tjata ganska mycket om det här på flyen. Det finns ju sätt att göra så att vi får mer att jaga. Och det är alltså predatorjakt. Och det här är ju... All kråkfågel är predatorer. Det minns jag att jag var ganska tydlig igår och sa i alla fall. Boplundrar av rang. Det är så de föder upp sina ungar. Allihopa. Och verkligen de här. Nu är det här en svart kråka. Inte en grå kråka som vi har. Det funkar i alla fall. Och det där är en skata. Och det är inte alls så dumt att blanda in någon skata också. Skatorna brukar de skicka som kamikazepiloter. De kommer först. De får liksom kolla läget. Det är alltid så. Ja, men det är alltid så. Och sen så kommer kråkorna så småningom då. De här kan man jaga på lite olika sätt. Två sätt har väl jag hållit på att jaga det här i alla fall. Och det är antingen så är det bara med bulvaner och åtel. Eller så är det bulvaner, åtel och en uvbulvan. Nu ringer ju klockan astidigt. Bästa tiden för det här är på våren. Så klockan kommer pipa vid 3-4 kanske. Beroende på hur långt ni ska gå. Det kommer vara kolsvart när ni går ut dit. Smyger in i gömslet. Men sen är det bara att vänta. Ta en kopp kaffe. Invänta liksom. Ja, de ska äta frukost helt enkelt. Och så är det bra med lockpipa. Så kan man få dem där att komma. Även om jag lägger vid den jakten så lägger jag krutet på kniperna. Men man ser gräsänder på håll så någon gång så har jag fått dem. Och bara, det räcker att de vinklar in och ska kolla läget och så får man ta dem då. Den här ligger också i jaktjackan. Du kan rädda upp en halvtråkig harjaktsdag, Andersson. Ja, men om det händer lite då är det perfekt att ta upp den här pipan. Nu får du tänka en liten skogsfågel. Järpen. Ja. Hanen hade som svart skägglapp. Lite tofs. Järpen. Apropå predator. Räven. Rödräven är en jättepredator. Oerhört anpassningsbar. Och dessutom är det fantastiskt roligt att jaga räv. Så att det är ju en positiv bieffekt då. Och lockjakten är ett sätt. Då kan det låta så här. Ah!
det är alltså en fågel som sitter i skiten. Det är någon som har hållit på att ta en fågel. Så det är alltså dödsskrik av någon fågel. Och så har ni den här. Det är en fågel, det är en hare som sitter i klorna kanske på en duvhök till exempel. Och är då räven snabbt där, ja då kan den i alla fall sparka undan duvhöken och ta haren och ja, då är middagen klar liksom. Varför ska man jaga predatorer egentligen? Alltså på det här viset som en räv då? Varför ska man göra det för? Jajamän. Och hur mycket tror du en rävkull kräver, alltså första halva levnadsåret egentligen? Från när de föds nu i slutet på april till slutet på augusti, september. Hur mycket bytesdjur går åt? Ja, 1000 kilo, 1 ton bytesdjur. Och i den här bygden så finns det inte en rävkull, utan det finns många rävkullar. Det är så är det. Det är aldrig brist på rödräv. Sen är det mer eller mindre mycket, för de går ju också upp och ner beroende på hur det går. De kan ju drabbas av lite skabb och då går det ner lite lokalt. Men de flyttar, går långt, alltså många mil vandrar om. Så att det finns alltid mycket rödräv. Ni behöver aldrig vara rädd för att skjuta för mycket rödräv. Men det är ett sätt. Lockjakten är ett sätt. Sen är vakjakten också ett himla bra sätt. Och det skulle kunna vara samma åtel som till kråkarna. Och då åtlar man in räven. Och så sitter man där uppe och Johan lyssnar på P4 hand då. Ja, men det är bara att sitta och chilla och vänta och hålla koll. Och i det här fallet med en lada. Så då får man ju faktiskt en fast belysning också på en lagårsvägg. För att belysa den här åteln då. Det är det enda fallet ni får ha belysning på räv. Ni får aldrig ha någon rörlig belysning på räv. Men fast belysning får man ha. Och sen, apropå att man aldrig blir fullärd. Bara den jakten så har jag lärt mig ofantligt mycket nu sig på sista 5 åren när jag har gått lite halvt all in på den jakten. Man blir duktigare och duktigare. Hittar på nya saker hela tiden. Hur man ska åtla och när man ska åtla, när man ska sitta. Och ja, massor med saker går att läsa. Jag gillar såna här piper som man har runt halsen som man blåser. Jag tycker man kan få ljuden lite mera, man kan bestämma lite mer själv hur det ska låta. Och så har jag, jag har ett bra benstöd där så att studsaren vilar här. Jag visslar här, sen kan jag bara släppa den där och se jag redo när bocken kommer. Har jag en pipa i handen, då måste jag ner med den i fickan. Jag kan tappa ner den från ett torn och så därför så tycker jag de här är klart bäst. Och det jag ska locka med här, det är ju råbocken då. Så 16 augusti, då har jag redan varit ute och tittat och grejat och tänkt och ha massvis med planer. Och då på morgonen så kommer jag vara ute. Och då imiterar man, det är 3 olika läten. Och det är, man kan låta som ett kid. Och då är det för att då är det en get med och då kommer bocken. Eller så låter man som geten. Och man kan låta som på vanliga lockläten och hetsläten och på lite olika sätt, så där måste man liksom bara lära sig. Men det första är bara det där locklätet. Kan funka bra. Sen lite mer så här hetsaktigt. Och sen så tycker jag att stämmer allt, de har inte hört den, då kan man ladda på ganska mycket, ofta. Ibland är det som gör att det funkar. Och sen så. Du måste köpa nischen här. Ja, jag hörs att den är. Tråkigt, men så är det. Ja. Till slut så vet de inte vad som händer och sker. Och det är liksom, de har hört någonting. Då skäller de, det kan jag ha hört. Det låter nästan som en hund som skäller. Det är det sista lätet jag tar till. Låt skäll till, men där får de höra hur det låter. Nej, vänta. Där hade ni skallet. Jaha, då har vi pratat om bulvaner. Hur mycket pysslade du med det när du var nybakad jägare? Men jag pysslade med jättemycket av de här sakerna. Gåsjakten kom betydligt senare. Det var Johan som introducerade mig på den. Det är nog kanske 15 år sedan eller något sånt där som vi
körde all in på den. Men allt det här andra höll jag på med. Ja, sen en annan gång så höll jag på skrämde ihjäl morsan och farsan, för då hade jag rummet uppe där nere. Då hade jag gjort en kråkåtel ute på gårdsplanen. Det var snö så det var lätt att måta in. Jag kom på det så här på kvällen att fan, jag provar. Så blandade jag till en målarfärg så var det såg ut som blod. Och så hundmat och jag tror jag slängde ut någon soppåse. Och så klävde jag upp tidigt som satan och så naglade jag fast en filt för fönstret. Och så stack jag ut min lilla sida där och så satt jag och väntade. Och det dök upp massor med kråkfågel. Så jag väntade tills det var ganska många. Och då skyndade jag mig bort med filten. Så dadong, drog jag två snabba smällar med hagelbössan. Det var ju inte så snällt för de visste inte om att det skulle smälla. I övriga i huset. Jajamän! Ja. Har du haft samma? Ja. Ja. Det är från samma produktion egentligen. Ja, faktiskt. Jag kollar lite grann med era vackra och lärorika elever. Gör det. Vad de tycker och känner. Ja, visst blir man lite sugen? Ja, faktiskt. Helt klart. Ja. Har du testat någonting än? Nej, inte det. Jag är mest jag älg med farsan. Just det. Var det något som förvånade dig då? Liksom, aha, liksom, kan man göra det? Ja. Nej, inte riktigt så. Nu har man väl sett på filmer, alltså jaktfilmer och program och sånt där, hur det går till lite grann. Mm. Spännande. Men då vet du, då kommer du att ligga där sen och kanske bli så här halvpoppis hemma med sådana isglass som man pratar om. Ja, precis. Jajamän. Men glöm det då inte. Nej. Det luktar så här hemskt inne. Nej, men precis. Vi ska kolla här med Per också. Per, vad känner du då? Är det någonting som lockar dig? Jo, det låter kul att lura in fågeln som man får bra skott fält och det. Det är särskilt de här kråkfåglarna när jag lägger dem ur och sånt där. Just det. Och spännande. Ja, eller spännande. Ja. Att det händer någonting. Jag gör ju så att varje år så försöker jag locka in räv. Tror du att jag har lyckats än? Mm, ja. Tror du det? Eller det var ledande fråga kanske. Ja. Nej, det har jag verkligen inte gjort. Det är en listig filur må jag säga. Ja. Men man lär sig ju. Bra utmaning då. Ja, det är det. Ja. Och sen är det så här, då tänker man, då har man en ny taktik för varje år. Och så, nej, det funkar inte det heller. Och så måste man tänka om, vad är det jag gör för fel? Ja. Men det är ju coolt. Sport är det. Ja, det är ju det. Det är liksom lite, man ska. Det ska inte vara för enkelt. Nej, och överlista den där lilla racken.